God morgon på er och välkomna till en ny vlogg med min otroligt skrynkliga tröja. Men det är så att idag så är det torsdag och jag har precis slängt i mig lite frukost och jag ska be mig till stallet för klockan är 9:15 och 11 så ska Memphis och några andra hästar i stallet vaccineras. Så jag behöver åka dit helt enkelt. Så samtidigt när jag är där så ska jag fixa sysslorna och sånt där. Sen så idag så firar jag och Carl också våran 3-årsdag. Alltså fatta vad sjukt. 3 år har vi varit med varandra. Det är inte dåligt. Så ikväll så ska vi på bio. Så det ska bli mysigt. Carl, jag hjälp. Jag har inte höjt rösten idag. Carl, jag åker nu. Ja, vi ses sen. Jag glömmer med en spade. Bion vi ska gå på kväll, det är den nya Spider-Man-filmen. Och den går klockan 21 ikväll. Det ska bli mysigt. Det är som sagt våran 3-årsdag och då vill vi göra någonting i alla fall, något mysigt liksom out of the ordinary, eller man ska säga. Men grejen också, vi vill inte göra så här onödigt heller för att det är nya restriktioner och så här, så att man vill inte ja vistas bland så mycket folk och så här. Så att därför tänkte vi bio, det blir bra. Alla som kommer in nu har ju såna här covidpass och hela köret, så att ja, det blir bra. Och så är vi mitt sjuka också. Och nu under dagen också så måste vi hinna se filmen som är innan den som är nu på bio, för att den har vi inte sett. Och vi verkligen såhär bokade den här bion igår kväll och bara, men vi måste ju göra någonting liksom. Så då bokade vi den och tänkte, ja men då får vi kolla på den filmen som är innan nu under dagen. Och det hinner vi ju, det är ju inga konstigheter. Men nu är klockan 20:12. Jag är klar med allting. Det är mockat, fyllt vatten, fixat hö, hinkar, allt sånt här. Så att han ska ju vila idag då. Och imorgon. Eller kanske skrittas lite imorgon. Men idag vilar helt i alla fall. Ska kolla om jag har släckt här borta. Jajamän. Då är vi redo att dra. Jag är tillbaka hemma och nu så ska vi göra lite lunch. Det blir pasta, eller makaroner och köttbullar. Bara så här fett himla enkelt bara. Först mina glutenfria. Jag har även gjort mig en BCAA-drink. Eller vad säger man? Shake. Ja, vad heter det? Lukas, det är bara någon kamera. Mat har vi nu i magen och nu är det nämligen dags för mig att försöka rädda mina fransar. Återigen. För att så här var det. Jag gjorde lash lift. Och det blev kaos. För att jag råkade överböja dem. Och sen nu. Jag vet inte om det var typ någon vecka sedan eller någonting. Så gjorde jag lash lift på nytt. För att försöka rädda det. Gjorde inte saken bättre. Och nu ska jag försöka ännu en gång. Göra lash lift. För att rädda dem. Alltså det är kaos och jag... Alltså nej.
Det här går liksom inte. De är överböjda och jag blir så trött på skiten. Men jag ska ta en av de största av de här rullarna, eller man säger, som man sätter upp ögonlocket. Mest böj, eller vad blir det? Minst böj blir det ju egentligen då. Och se om jag kan rädda dem, för de är ju nästan slickade mot ögonlocket, vilket inte är så här nice. Ja, så att risken finns att jag tappar mina fransar. Men då får det vara så. De växer ut i alla fall, men så här kan jag inte ha dem i alla fall. Så det jag ska göra är att jag ska ta de här som är i storlek L, vilket är de som gör att de blir rakare igen. Alltså lashlift är ju poängen med att de ska böjas uppåt, så då tar man ju de som är mindre, om ni förstår. Men jag vill ha bort dem från mitt ansikte nu, så att vi kör på den största och hoppas att Gud vill att jag ska ha fina fransar igen, helt enkelt. Okej då hörni, nu ska ni få se resultatet här. Men det är alltså att det ser alltid bra ut fram tills att fransarna har torkat. Så att nu ser det jättebra ut, men det återstår ju att se. Vi får vänta ett litet tag sen när de är helt torra och så igen. Förhoppningsvis kommer de stanna precis så här. För det är så här jag vill ha dem. Sen kommer jag nog aldrig röra ett flashlight igen. Jag har tagit och sminkat mig alltså supersnabbt, bara något så här enkelt, se om kameran vill. Så här blir det. Alltså grejen att mina fransar, de har ju mått bättre. Alltså lite bättre, men absolut inte. Ja, jag får be om det löser mina fransar. Ja, nej, men det får vara. Jag tror nog att det blir den här tröjan. Mm. Jag kan ta och länka i beskrivningen. Men det lär mig bli den. Och sen behöver jag hitta ett par byxor av något slag. Som ändå är liksom bekväma. Vad har jag fått? Namnskylta till Memphis. Har jag? Nej, vad fina! Oh! Nej men alltså, detta var då ifrån, vad heter de? designadinboxskylt.se. Nej men tack! Nej men alltså, den var så fin. Så här blev det. Så det är då den här tröjan som är cropped, vida armar. De här är från Monki. Som jag gör ett litet samarbete med. Så jag kommer länka dem i beskrivningen. Alltså jag älskar tröjan och jag tog den i M för att få en ännu mer oversized look liksom. Och sen så även dessa vida byxor, också från Monki. Är du redo nu? Mm. Wey, först blir det pinchos och sen blir det bio. 10 och 10, och ni pojkar stannar hemma. Han har redan börjat med uppdraget. Ja. Kommer du få ut bollen därifrån? Tror inte det. Tjena alla följare. Nu är det dagen efter och jag avslutade inte vloggen igår för att vi kom hem typ 12 och jag däckade på en gång. Filmen, jag tyckte den var jättebra. Vad tyckte du? Ja, den var bra. Den var bra. Mm, det var kul för att det var ju då, eller får man spoila det?
Nej. Jag kan inte förklara varför. Så ni får gå och kolla på den. Den är bra. Och maten, den var god. Ja, jag ser ut verkligen som en himla potatis, ser du? Ja, det var lyckat i alla fall. Och nu ska jag avsluta den här videon, hörni. Tusen tack för att ni kollade. Nu får det så bra. Så hörs vi. Hej, hej. Hej då. Tjenspin.